På forskningsstationen AR på norra Gotland pågår ett pilotprojekt för att hjälpa torsken i Östersjön. Här arbetar just nu flera forskare och doktorander för att försöka förbättra torskens situation i havet. ReCod, som är det här samarbetet mellan Uppsala universitet och Baltic Cod 2030, går ut att försöka göra någonting praktiskt. Så vad vi försöker se om det går att ge tillbaks torsk till Östersjön helt enkelt. Så det är det stora målet, att se om man kan ta in torsk, låta dem fortplanta sig i fångenskap och sen sätta ut dem som torsklarver för att se om det kan hjälpa torskbeståndet i Östersjön. Här inne på forskningsstationen simmar just nu hundratals torskar från Östersjön som precis har börjat leka. So we're going to release millions of larvae per year and then hope that they can survive, because in the egg stage usually right now in the nature they're going to die real quick. So we think if we just skip that part and bring them to the larvae stage already, that we can be successful with this. The females that already carry eggs, like the eggs just mature faster in warmer water, so they're kind of in a hurry to already mate. And so they already started. We can actually see this. There is fish that, so they kind of start the flirting. It's really cute. They swim really fast, really close to another fish, and then just show the belly. So this is how we can recognize that they already start the mating process a little bit. The lower one starts to show the belly and goes really fast. And there is, in here is actually a couple that's like these size fish. And it looks amazing. They are like, the female is really annoying the male a lot. It's like following it everywhere. Torsken är någonting man kallar för topppredator. Det betyder att det är liksom den som ligger högst upp på näringskedjan, förutom människan då. Så den äter då en hel del fisk förstås. Och då håller den det beståndet nere. Och om den inte finns så blir det obalans. Och då kan det bli väldigt mycket av det mindre fiskarna som i sin tur då äter mycket av zooplanktonen. Och sen det är ingen som äter upp algerna, de här grönalgerna som vi ser. Och då kan du få en hel, mycket mer algblomning. Och det kan bli liksom mycket mer sånt som faller ner till botten och gör att vi får döda bottnar helt enkelt. För det går åt syre att bryta ner de här algerna då. Får vi det till, får vi det att fungera, så kommer man ju kunna göra det på fler ställen runt Östersjön. Men samtidigt så måste vi också lösa det här problemet med miljöförstöringen, med näringen som går ut i Östersjön, med överfisket. Det är liksom många saker som måste till. Det här är lite, försöka göra lite konstgjord andning till vi också samtidigt löser alla de andra problemen som finns i Östersjön idag.